God förmiddag. Och Handelsrådets vägnar så hälsar jag Ylva Åkesson välkommen till den här timmen som är fullproppad med färsk handelsstatistik. Det här är siffror som hela branschen ivrigt väntar på så här års varje år. Och kan man tänka sig extra mycket så här i år med tanke på allt som händer i vår omvärld. Handelsrådet är ju som många av er vet en plattform för samarbete mellan arbetsgivare och fack på handelns område. Och ett av våra uppdrag är att bidra till att utveckla handelsnäringen. Och det gör vi på många olika sätt och ett väldigt konkret det är att se till att det finns färsk och pålitlig statistik att tillgå för den som behöver fatta beslut om och kring handeln. Därför lanserade vi i februari i år tillsammans med HI Research något alldeles unikt. En sajt tillika databas handelsfakta.se. Och här samlas all den tillgängliga statistik som finns omkring detaljhandel, partihandel och e-handel. Där finns tabeller, diagram och kartor och man kan gå in och moderera allt efter tycke och smak om man är intresserad av en specifik bransch, en specifik handelsområde till exempel eller antalet anställda. Och målgruppen för den här unika sajten den är bred. Det ska finnas någonting för alla, vare sig man är forskare, elev på gymnasiet, beslutsfattare i en kommun, ett fastighetsbolag eller såklart handlare. Och all den här statistiken som vi kommer att få ta del av idag, den finns i detta nu utlagt på handelsfakta.se. Det är också så att den här sändningen kommer att gå att se i efterhand på Handelsrådets YouTube-kanal. Det kan dröja någon dag, men det kommer definitivt att finnas där ute väldigt snart. Nu kör vi igång. Varsågod Per och Hoi. Ja, hej och välkomna. Tack så mycket Ylva för den här introduktionen. Jag heter Per Andersson och jag jobbar på HUI som analytiker och jobbar mycket med kommunfrågor och fastighetsfrågor och mycket med retailfrågor och detaljhandelsfrågor också. Som vi alltid gör på HUI. Vi försöker hålla oss relevanta med den utveckling som sker och som står framför oss här. Och det är ju så här att, lite grann som Ylva sa, det här året som vi just har gått igenom har mig vetligen varit det mest spännande och utmanande året inom handelssammanhang som vi någonsin upplevt. Det har varit allt från väldigt bra utvecklingar till väldigt, väldigt ska vi säga, allvarliga och ganska dramatiska fall som vi kommer ta del av information här lite längre fram. Ja, vi har ju då en dag som handeln i Sverige och vi brukar ju normalt sett träffa er inför publik men i år igen så sitter vi här utan publik och vi har ju nästan vant oss vid att kunna sända detta och detta är ju ett ganska trevligt format också. Men såklart så väntar vi ju framåt och se och träffa er live där ute och det får vi hoppas att det sker ganska snart. Handeln i Sverige är ju en produkt som har funnits sedan 1992 där vi på HUI har gjort den här sammanställt den här statistiken och det är ju en kartläggning av i första hand den fysiska handeln och dess utveckling, historisk utveckling. Och den kan man då se regiondata, kommundata och även länsdata hur den har sammanställts av oss i det här sammanhanget där vi följer detaljhandelns utveckling. Och det som är intressant är ju såklart att kunna bygga tidsserier och det kan man gå in och göra själv efteråt. Vi har haft den här föredragningen att man kan sätta ihop tidsserier och så vidare och se hur er kommun har utvecklats under valda perioder. Och målgruppen för handeln i Sverige är ju faktiskt alla egentligen som sitter där ute som är intresserade av handel. Och det är ju fastighetsägare, det är kommuner, det är detaljister och det är branschorganisationer med mera. Så att det är en väldigt stort och älskad och uppskattad produkt som vi gör varje år.
Ja, den här timman vi har framför oss ska vi ägna oss om en hel del intressanta saker. Vi har en liten agenda som vi har framför oss. Ylva startar ju den här timman med en liten introduktion. Och min kollega Emelie Ekholm kommer strax presentera de här siffrorna för handeln i Sverige 2020. Och då kanske många av er tänker att ja, 2020, det är ju 2021 nu. Ja, men det är en del eftersläpning, och för att kunna få den här statistiken helt korrekt så tar det en tid att göra detta. Och det är just nu idag vi släpper den här informationen, så att nu får vi riktiga siffror för 2020. Efter Emelie har gjort den här presentationen så kommer vi ringa upp två väldigt intressanta kommuner som har, ska vi säga, skilt sig ut lite i årets upplaga. Och det är, vi ska ringa Kent Hansson som är kommunstyrelsens ordförande eller kommunalråd i Strömstad. Och vi ska ringa Agneta Persson Hellsten från Huddinge som jobbar som företagslots på näringslivsenheten där. Och prata med dem lite grann hur de har upplevt 2020. Jag tror att inte minst Strömstad har en hel del intressanta saker, men också Huddinge såklart. Och avslutningsvis så ska jag och min kollega Monica Bruvik göra en liten framtidsspaning. Vi ska diskutera handeln, lite mer ingående siffrorna, vad vi tycker och känner om dem, och lite spana lite grann om framtiden. Vad vi tror hur detta kan se ut kanske i år och tiden framöver. Och som ni ser längst ner här så kan ni ställa frågor till oss. Och det gör ni på det här telefonnumret som står längst ner här. Det är ju då 070-147-6656. Så ni kan skicka in frågor som vi kan ta utifrån den tid vi har att besvara det. Sen på slutet av programmet. Men det om detta. Vi börjar därmed att presentera handeln i Sverige 2020. Och jag lämnar över till min kollega Emelie. Hej, jag heter Emelie och jobbar som detaljhandelsanalytiker på HI och har varit projektledare för årets kartläggning av handeln i Sverige. Och jag tänker att vi kan börja med att kolla på detaljhandelns utveckling i ett längre perspektiv. Det här är från 1992 och framåt. Och vissa delar av den här perioden har kantats av ekonomiska oroligheter. I början av 90-talet backade detaljhandeln som helhet kraftigt till följd av en fastighetskris och en långvarig ekonomisk nedgång. Runt millennieskiftet hade vi dotcom-bubblan som sprack, vilket blev inledningen på några år av lågkonjunktur. Men då blev effekten på den svenska detaljhandeln inte särskilt stor. Sen hade vi finanskrisen 2008 och bara ett par år senare en till kris. Och gemensamt för de här kriserna är att det har varit konjunkturella kriser som skapade en ekonomisk orolighet hos hushållen och därmed påverkat detaljhandelskonsumtionen negativt. Men med undantag för under 90-talskrisen har detaljhandeln faktiskt klarat sig relativt bra genom de här konjunkturella svängningarna, och vi har haft kontinuerlig tillväxt i löpande priser år för år. Men om vi så kollar på 2020, som ofta beskrivs som ett krisår för detaljhandeln, så upplevde branschen faktiskt rätt goda tillväxttal totalt sett. Men de siffror vi såg i tidslinjen är den totala detaljhandelns utveckling, alltså försäljning i både fysisk butik och i e-handeln. Men om vi skalar bort e-handeln, som vi gör i kartläggningen Handeln i Sverige, hur ser utvecklingen ut då? Totalt sett så ökade detaljhandeln med 3,7% under 2020. Det är en ökning med ungefär 30 miljarder kronor. Om vi tar bort e-handelns bidrag till tillväxten så landar vi istället på blygsamma plus 0,5%. Och den fysiska detaljhandeln växte alltså bara med 4 miljarder kronor. Och det var e-handeln i stort sett som var livbojen som höll detaljhandeln flytande under året. Den fysiska dagligvaruhandeln växte med rekordlåga 1,8% under 2020. Det är en ökning med knappt 7 miljarder kronor. Och e-handeln med dagligvaror växte faktiskt också med 7 miljarder kronor under året, vilket innebär att ökningen i fysisk butik var lika stor sett i kronor som ökningen online.
Och den fysiska sällanköpsvaruhandeln backar faktiskt med nästan 1% under året, vilket motsvarar 3 miljarder kronor. Och där var det alltså e-handeln som stod för hela tillväxten. Och värt att nämna är också att i tidigare års handeln i Sverige-kartläggningar så innehåller siffrorna till viss del butikskedjornas e-handel, men inte försäljning från ett rena e-handelsbolag. Men från 2020 och framåt så drar vi faktiskt bort den del av tillväxten som är direkt hänförlig till e-handeln. Så de här utvecklingstalen visar alltså nu den fysiska handelns tillväxt. Under 2020 så minskade detaljhandelsförsäljningen i 52 av Sveriges 290 kommuner. Och året innan, 2019, så var det bara 31 kommuner som backade. Så det är en betydande skillnad. Och de tapp vi ser i vissa av de här kommunerna är dessutom mycket, mycket större än normalt. Men det var faktiskt 217 kommuner där detaljhandelsförsäljningen ökade under året. Och i diagrammet på den här sidan ser vi de kommuner med fler än 40 000 invånare som växt starkast under året. Och i toppen hittar vi Kungsbacka, Botkyrka och min hemkommun Österåker. Gemensamt för 14 av de här 15 kommunerna som toppar tillväxtligan är att de ligger en bit utanför en storstad eller en större stad och att en stor del av befolkningen regelbundet pendlar ut från hemkommunen och in till stan, exempelvis för arbete eller studier. Och de här kommunerna kallas därför för pendlingskommuner. Och en annan sak de har gemensamt är att det finns ett komplett utbud av handel i kommunerna. Man har ett par stora matbutiker, några klädbutiker, en byggvaruhandel, en sportaffär och så vidare. Allt som en konsument kan tänkas behöva, och det enkla behovet att åka någon annanstans för att handla är inte egentligen särskilt stort. Och de här pendlingskommunerna har gynnat starkt under pandemiåret 2020 eftersom befolkningen stannat hemma och handlat i hemkommunen istället för att pendla in till stan. Och om det är pendlingskommunerna som har gynnats mest, vart är det då vi ser de största tappen? Här på kartan har vi markerat ut alla kommuner som har tappat 10% eller mer av detaljhandelsförsäljningen under 2020. Och här hittar vi bland annat Sigtuna, där Arlanda ligger, som har tappat 84% i sin sällanköpsvaruhandel efter att folk slutat resa och flygplatsen helt enkelt ekat tom. Och vi ser även Falkenberg, där shoppingdestinationen Ullared ligger. Och det är just de här besöksmålen som är beroende av ett inflöde av människor som har påverkats mest av att vi slutat röra på oss. Men det som utmärker sig mest egentligen är gränshandeln. Vi har i Sverige en stor gränshandel mot Norge som i huvudsak är en typ av shopping, av en typ av shoppingturism som är prisbaserad. För det förekommer väldigt stora prisskillnader mellan Norge och Sverige på vissa typer av varor som till exempel tobak, alkohol och mat. Och på den svenska sidan av gränsen har det byggts upp stora handelsplatser som är fokuserade på försäljning av just de här typerna av varor. Och vanligtvis lockar de hundratusentals norrmän varje år. Och de besökande norrmännen spenderade nästan 28 miljarder kronor i den svenska detaljhandeln under 2019. Och det är faktiskt lika mycket som 4% av hela Sveriges detaljhandel och mer än hela Malmös detaljhandelsförsäljning under ett år. Och för vissa kommuner längs gränsen så spelar gränshandeln en otroligt stor roll. Strömstad, som är vår största gränshandelskommun, hade innan pandemin ett försäljningsindex på ungefär 1000. Och då kan man tänka på att ett försäljningsindex på 100 innebär att kommunen varken har ett inflöde eller ett utflöde av konsumtion från andra områden. Och det innebär alltså att Strömstad hade 10 gånger mer detaljhandelsförsäljning än vad de egentligen borde ha med tanke på befolkningens storlek i Strömstad. Och under stora delar av 2020 var gränsen mot Norge stängd, vilket i princip utplånade hela gränshandeln.
Strömstad tappade 68% av sin försäljning under 2020, trots att pandemin inte slog till ordentligt för nästan 3 månader in i året. Och Strömstad är faktiskt en kommun i hela Sverige som har haft sämst utveckling under 2020. Och man kan även se att arbetslösheten på grund av det här dubblerades i december 2020 jämfört med året 2019. Så både kommunens försäljning och invånarna har drabbats hårt. Om man räknar upp de 8 viktigaste gränshandelskommunerna och räknar ihop deras utveckling så tappade de tillsammans 53% av dagligvaruförsäljningen och 18% av sällanköpsvaruförsäljningen under året. Men det som kännetecknar 2020 mest är faktiskt att utvecklingen varit splittrad. Vi kan se att vissa branscher har gått otroligt bra. Och i de här branscherna är faktiskt också många av de fysiska butikerna som har gått bra. Tillväxten beror på en kombination av att efterfrågan ökade när vi spenderade mer tid i hemmet. Kanske ville uppdatera möblemanget, bygga en ny altan. Många blev sugna på en hundvalp kanske och man kanske behövde en ny webbkamera till hemmakontoret. Men många av butikerna i de här vinnarbranscherna ligger även vanligtvis i externa handelsområden med stora butiker en bit utanför stan. Och det har gått helt okej för handelsområdena. Det har inte känts lika fel för människor att åka bil till en butik som är flera tusen kvadratmeter stor jämfört med att trängas i ett köpcentrum eller i en stadskärna. Men vad hittar vi då vanligtvis i ett köpcentrum eller en stadskärna, de platser som folk har undvikit? Här hittar vi å andra sidan de branscher som har upplevt starkast tapp under 2020. Vi har skohandeln, klädhandeln, ur, optik och skönhet. Och förutom att vissa branscher har gått toppen och andra sämre än någonsin så finns det även stora skillnader mellan utvecklingen i olika typer av kommuner. Pendlingskommunerna, som vi pratade om tidigare, upplevde rätt goda tillväxttal när befolkningen stannade hemma och handla istället för att pendla in till städer som Stockholm och Malmö. Å andra sidan så minskade landsbygdskommuner med besöksnäring väldigt kraftigt med mer än 35%. Och det är också här vi hittar gränshandelskommunerna, vilket är en starkt bidragande faktor till de här tappen. Och dessutom så ser vi faktiskt att storstäderna minskar. Och då tänker jag att vi också kan ta ett exempel på hur utbudet i en kommun har påverkat utvecklingen under 2020. Kommuner som är starka på exempelvis byggvaruhandeln har gynnats av det. Men kommuner som har butiker i de branscher som har gått sämst har drabbats hårdare. I Huddinge kommun står beklädnad för runt 7% av försäljningen i sällanköpsvaruhandeln. Och utvecklingen blev positiv under året. Det var nästan en ökning med 7%, vilket är mycket med tanke på att det är en relativt stor kommun med mycket detaljhandelsförsäljning redan från början. Och å andra sidan har vi Vingåkers kommun där runt 70% av sällanköpsvaruhandeln utgörs av beklädnad och där tappar man nästan 18% på grund av det. Och om vi slutligen kikar på storstadskommunerna så ser vi att Stockholm backade 1,4% i total detaljhandel under 2020. Och det är främst sällanköpsvaruhandeln som drar ner utvecklingen. Tappet i Stockholms sällanköpsvaruhandel ligger på nästan minus 5%. Göteborg och Malmö hade i sin tur faktiskt rätt god tillväxt i dagligvaruhandeln under året. Båda ligger över 4% plus. Och det gör att de hamnar på plus totalt sett och inte backar som Stockholm gör. Göteborg ökade med knappt 1% och Malmö hade i princip noll tillväxt i total detaljhandel under året. Och varför ser vi då de här skillnaderna mellan storstäderna? Varför gick Stockholm sämre?
Och en bidragande faktor till det är att Stockholms kommun inte sträcker sig särskilt långt utanför stadskärnan. Det finns inte så mycket extern handel, inga stora lågprisbutiker i princip, inga stora matbutiker, bygghandlare och annat som har gått bra under pandemin. Utan de flesta butikerna ligger i stadskärnan eller i något av kommunens många köpcentrum. Medan extern handeln ligger i kranskommunerna. Medan kommunerna Göteborg och Malmö är inte lika koncentrerade till stadskärnan, utan där fångas mer externhandel upp innanför kommungränsen. Och dessutom så gynnas ju dagligvaruhandeln i de här kommunerna av att folk lagar mer mat hemma och handlat alkohol på Systembolaget istället för att gå till restauranger, kaféer och barer under pandemin. Och alla de siffrorna jag har presenterat och mycket mer kan ni hitta på Handelsfakta som Ylva berättade om tidigare. Resultaten från den här Handeln i Sverige-kartläggningen finns under fliken regional handel. Där finns det också ett kartverktyg där man kan jämföra statistik som försäljning, utveckling och försäljningsindex mellan Sveriges olika län och kommuner. Man kan även ladda ner statistiken i Excel-format genom att klicka på en nedladdningsknapp under kartverktyget. Och man kan även läsa på om vad som har hänt under det senaste året och vad som är på gång inom handeln i alla Sveriges län. Tack för mig. Tack så mycket, Emelie. Det var ju synnerligen intressanta siffror. Och det är ju en väldigt, väldigt stor spridning på den här året som du var inne på. Och vi tänker fortsätta den här sändningen med, och vi är väldigt stolta över att kunna presentera Strömstads kommunalråd Kent Hansson. Välkommen Kent in i sändningen. Och som sagt, vi är väldigt tacksamma att du är med här, och vi har just pratat om Strömstad. Ni är ju den kommunen som kanske haft den största utmaningen under 2020. Och det är ju väldigt intressant att höra lite grann ditt perspektiv eller ert perspektiv på det hela. Om jag ställer frågan först, Kent. Hur ser du på det här året som har varit under förra året helt enkelt? Ja, först ska jag börja tacka mig för att du har fått vara med. Det var jättetrevligt av din inbjudan. Det är lätt att ta till. Nu är det ljudet jag hör mig så att man kanske lever med. 2020 kan jag säga att det är fruktansvärt år. Strömstad har ju mycket beroende på vår geografiska placering högst upp i hörnet av norra Bohuslän med kusten som närmaste grannar och även Norge. Ett näringsliv som helt domineras av handel och besöksnäring. Inflödet av kunder och gäster från Norge är avgörande och innebär under ett normalår att Strömstad i allra högsta grad är en levande stad, vilket inte är så vanligt i många kustkommuner. Det innebär också, eller det har inneburit, att Strömstad normalt sett har väldigt låg arbetslöshet. När Norge stängde gränsen mot Sverige i mitten av mars 2020 så kan man säga att Strömstad förvandlades över en natt. Från att vara en stad och en kommun med väldigt mycket liv och rörelse till ett tillstånd i fullständig stillhet. Det blev i princip tomt på gator och torg och i affärer. Så 2020, det är ett år vi sent kommer att glömma. Stora handelscentra och stora besöksanläggningar och konferensanläggningar som i princip stått tomma med enorma omsättningsminskningar. En gästhamn som i stort sett var tom för båtar under hela sommaren. Och en stad som förutom några veckor på sommaren då i princip varit folk. Det var nog ingen som i sin vildaste fantasi kunde ana eller förutse att riksgränsen skulle vara i mitten av mars resten av året och sen ännu värre ytterligare ett halvår in på 2021. Så
Det ledde ju till att under hösten 2020 bevittnade vi en våg av varsel och uppsägningar i en hastighet som vi aldrig kunde tro var möjligt. Trots alltså de statliga stödpaketen som ändå totalt sett var till stor hjälp, så valde många företag att säga upp sin personal. Kassakistan var helt enkelt tom. Och vi var uppemot 1500 personer som drabbades och miste sina jobb. Vilket motsvarar ungefär 20% av den arbetsföra befolkningen. Ställt i perspektiv till en storstad som Göteborg så motsvarar det ungefär 75 000 arbetstillfällen. Så som svar på din fråga, pandemiåret 2020 var allt annat än roligt och det är fortfarande inte så kul. Nej, vi har ju förstått det och jag håller helt med dig och jag då som är bohuslänning för övrigt då upplevde ju det här förra sommaren och jag var ju en av de få som fick båtplats i Strömstads hamn förra sommaren. Det brukar normalt sett vara nästan ett års kö för att kunna komma in utanför Skagerrak, men förra sommaren gick det alldeles utmärkt, märkte vi. Men vi har ju bevittnat detta på många håll, att detta är en högst allvarlig situation för Strömstad. Hur upplever du de här stödpaketen ni har fått från nationellt håll? Har ni blivit dränerade av arbetskraft? Vad har hänt med de som blivit arbetslösa? Är det någon form av, har de försvunnit från kommunen eller hur ser ni? Ja, det är både och. Märker nu när det är en öppning under 2021 här nu. Alltså, man ska inte tror att gränsen har varit öppen fullt ut så, utan den har varit delvis öppen kan man säga. Och det har ju inneburit att de som har varit fullvaccinerade, de har haft kunnat åka fram och tillbaka över gränsen utan problem. Men alla andra då har ju fått coronatest och i karantän när de kommer till Norge. Så att det har ju varit ett visst inflöde och det här har ju inneburit ändå tillsammans med en ganska många svenska turister i sommar nu, att framförallt restauranger och även detaljvaruhandeln har haft problem att få folk, för att folk har flyttat härifrån eller utbildat sig till annat och så vidare. Delvis så har det varit svårt att få tillbaka arbetstagarna. Ja, vi förstår det, för att det hände ju någonting här, om vi ska prata om det som hände här i juli i år. Då var det ju det, plus det var det 6 juli tror jag det var, den 5 juli så öppnades ju gränsen. Och då var ju allting nästan som vanligt under några veckor. Och hur kände ni av det i Strömstad? Kom de tillbaka norrmännen eller var det inte som förr? Eller hur blev det i juli? Nej, men det var ju som jag sa att när det öppnade upp då så var ju Västra Götaland helt plötsligt en grön region och det innebar ju att norrmännen då fick åka över. Men det var ju bara i några veckor, sen så blev det ju ökade smittan igen och då innebar det att det bara var fullvaccinerade som hade fritt tillträde så att säga. För alla övriga norrmän så innebar ju det att man helt plötsligt införde igen då att man måste ha inreseregistrering, man måste ha testning på gränsen och man måste i karantän när man kommer tillbaka till Norge. Det innebar ju att alla som inte var vaccinerade, de valde inte att komma. Men så riktigt som vanligt har det inte varit i sommar, men det har varit oerhört mycket folk i Strömstad och det ska vi tacka de svenska turisterna för att det är ett stort inflöde av svenska. Ja, det är ju faktiskt väldigt tydligt det, och det har vi sett på många ställen, att det här med hemester då, att svenskarna har valt att lägga sina semestervanor eller resor till kustnära och till de orterna som har varit särskilt drabbade, inte minst Strömstad då. Jag tänkte också fråga dig egentligen avslutningsvis här, Kent. Vilka lärdomar har ni? Det är kanske svårt vilka lärdomar gör ni utav den här pandemin? Eller kan man göra några lärdomar rättare sagt runt omkring detta? Alltså, det är klart att för Strömstad, vi har ju ett väldigt ensidigt näringsliv. Det är ju ett problem och det är klart att när allting rullar och går som vanligt så är det inga problem. Utan vi har ju, som jag sa tidigare, det är ju
handel och besöksnäring som är våra stora, stora näringar. Och det är ganska naturligt eftersom vi ligger som vi ligger. Men vi jobbar ju nu med att försöka och bredda näringslivet. Och det gör vi genom en del olika insatser då. Så att här försöker vi verkligen, och det är på något sätt ett wake-up call det här som har skett. Sen så är det ju här med gränsproblematiken. För oss som bor och verkar i gränstrakterna, både på norsk och svensk sida, så har vi aldrig sett riksgränsen som en gräns, utan det är en gemensam region. Och effekterna av pandemin visar ju med all önskvärd tydlighet att det verkligen är en riksgräns. Där det till och med har satts upp fysiska hinder som omöjliggör gränspassager på vissa övergångar. Och det har medfört också att det har blivit en polarisering mellan svenskar och norrmän som har varit, ska man säga, det har varit oerhört ledsamt att följa det. Alltså svenskar som jobbar i Norge, vi har ju ganska många som arbetspendlar dagligen, särbehandlas på arbetsplatserna, och tonläget i sociala medier har varit allt annat än trevligt. Så här, alltså, om man går till lärdomar här, så här behöver man ju kanske mer från regeringsnivå också, alltså mer än på ett papper enas om att en vision att vi ska vara världens mest integrerade region. Det känns ju som att det är en pappersprodukt, så att man behöver nog vara mer sampratade. Alltså hur hanterar man i Norden när det blir såna här typ pandemier och kriser framöver, så att vi liksom går lite grann i takt. Det känns som att vi har gjort väldigt mycket olika i länderna. Ja, Kent, tack så mycket för de här orden, och jag skulle egentligen vilja avsluta med att våga mig på en liten djärv, kanske inte så djärv gissning, men jag skulle nästan våga utlova att om pandemin försvinner här under hösten, att du blir årets vinnarkommun nummer 1 2022. Det är nog en lågoddsare. Hoppas det. Ja, det får vi alla hoppas på. Tack så mycket, Kent. Tack så mycket. Ha det så bra. Tack. Ja, det var ju en intressant historia som vi fick från Strömstad här, och vi kan väl också fylla på det. Detta gäller ju inte bara, det här gäller ju även Värmland och egentligen alla gränstrakter som lever väldigt mycket på den norska gränshandelsturismen då. Men Strömstad är ju vår största spelare, så att Strömstad har ju haft det allra, allra tuffast. Det här var ju en av de kommuner som har haft det absolut jobbigast. Om vi tittar då på andra skalan som Emily pratade om, de som gått ganska bra, så har vi ju en kommun här som vi ska kontakta som heter Huddinge, som ligger ganska nära där vi sitter just nu i Stockholm. Vi välkomnar in Agneta Persson Hellsten här. Hejsan, Agneta. Ja, hej, tack. Hur är läget med dig? Ja, det är fint. Det är bra. Jag vet inte om du hör det här från Strömstad, som har haft en väldigt tuff tillvaro under 2020. Som har väldigt mycket besöksnäring och väldigt tunga, framförallt då på ska vi säga, den här gränshandelsomsättningen. Ni har haft en liten annan resa i Huddinge. Och vad tror du är orsaken bakom er? För ni har haft en väldigt stark utveckling. Vad är orsaken, tror du, bakom den starka detaljhandelsutvecklingen ni har haft under inte bara egentligen förra året, utan en ganska lång tid? Ja, vi har ju branscher då som har gått bra. Vi har ju då starka handelsområden, till exempel Kungens Kurva då, där vi har IKEA och andra inom just heminredning som ju har gått starkt. Vi har också mycket bygghandel. Vi har tiotal större butiker inom bygghandel som ju också har gått väldigt bra. Där kan vi också säga att vi har sett väldigt många fler som har sökt bygglov under den här pandemin. Framförallt privatpersoner, som vi var inne på lite förut också. Så att den har ju gått väldigt bra, just bygghandeln. Och sen har vi också mycket inom fritidsbranschen har vi en hel del företag. Och där kan jag säga, där tror jag många också har märkt av det som har varit gått väldigt bra. Det är ju paddel. Jag tror att alla har märkt av det i hela landet. Jag tror vi har haft, under senaste året som gått, tror jag vi har haft 150 etableringsförfrågningar om paddel. Så att det är som ett exempel. Men överhuvudtaget, fritidsbranschen har ju gått bra. Sen har vi också mycket inom trädgård.
vi har ju Zätas trädgård bland annat i Kungens kurva-området som en stor destination och även andra då, trädgårdsbutiker. De har ju också gått väldigt bra. Så att, ja. Och sen tror jag också de här handelsområdena, de utmärker sig också. De har ju lite större och luftigare butiker och större utomhusspelplatser och så, som kanske har varit en fördel här under pandemin, får jag intryck av. Precis. Och det är ju precis som du är inne på här. Ni har ju väldigt många branscher. De här branscherna som du just pratade om är ju de branscherna som gått väldigt starkt under pandemin just. Så att, det är ju intressant att se. Ni är ju också en pendlingskommun. Alltså ni ligger ju som grannkommun till Stockholm. Och om vi tittar på den här topp 10-listan som Emelie visade förut, så har nästan allt gemensamt för dem är det ju att det är ju väldigt mycket utpendling. De har sett till storstaden Göteborg eller Stockholm eller Malmö. Och under pandemin har vi ju sett att folk arbetar hemma i allt större omfattning. Har ni märkt det också hos er? Ja, vad vi har sett är att vi tycker att våra lokala centrum faktiskt har fungerat relativt väl. Alltså butiker och restauranger, inte kanske så bra som innan pandemin, men det har i stort sett fungerat ganska bra. Konferensföretag och så, de har ju haft det lite mer tungt, för de behöver ju då rörelser och kunder utifrån på ett annat sätt. Men just de lokala centrum, rätt hyggligt ändå har det funkat. Är vårt intryck. Spännande. Ja, och som sagt, ni är ju en storspelare inom handeln, Huddinge. Och, hur tänker ni långsiktigt på er situation? Liksom? Hur tänker ni på handeln långsiktigt? Ja, handeln är ju fortsatt viktig förstås för Huddinge. Och även om det råder en viss osäkerhet kring handelns utveckling. Men lite som vi har varit inne på här, att vi tror det är viktigt med olika typer av handelskoncept, både branschmässigt och även storleksmässigt, större och mindre koncept utifrån kundernas behov. Just den här blandningen tror vi är viktig, att man försöker bibehålla den. Och sen har vi också sett att vi behöver blivit ännu mer tydligare under pandemin här, att man behöver inkludera e-handeln i planeringen, i samhällsplaneringen, och olika då leveranslösningar har ju också blivit allt mer uppenbart. Så tror vi också på mer komplettering inom service och tjänster, sånt som kanske inte direkt konkurrerar med e-handeln också, och olika upplevelseverksamheter av olika slag. Också bostäder kanske, där det är möjligt att man kompletterar med det också, som för underlag för handeln också. Just det. Ja, du, tack så mycket Agneta. Det var väl ungefär de frågorna vi hade. Är det någonting annat du vill lägga till? Nej, inte om du inte har rundar. På det hela taget har det ju funkat rätt väl i Huddinge, får man väl säga. Trots de, vissa har ju haft utmaningar, så är det ju förstås. Så är det, men då får vi tacka dig Agneta för den här pratstunden. Och efter detta nu så har vi en cirka 20 minuter kvar. Och det vi ska göra nu är att vi har en liten, ska vi säga, liten framtidsdiskussion. Och det ni kan göra också här är att ni lägger in och ställer lite frågor till oss som vi kan besvara på slutet. Ni ser här strax under här, jag ser ni telefonnumret ni kan skicka in. Och med mig på den här frågestunden har jag min kollega Monica Bruvik. Hej Monica! Hej! Hej! Vad kul att sitta och prata med dig så här. Ja, verkligen, och fysiskt. Ja. Och jag har ju med dig av en anledning, och det är ju att du är grym på det här med framtidsspaningar och generellt sett på titta på det här med handelstrenderna. Och det är ju så här att om vi tittar på den utvecklingen som har varit här i detaljhandeln, så har, om vi ska kommentera det här lite grann, den här som, prestationen som Emelie pratade om, så ser vi siffrorna här, och nu ser vi här att den totala detaljhandeln ökat 3,7%, men det är ju såklart inklusive e-handeln. Den fysiska handeln har ökat 0,5%. Och jag tycker det som analytiker har varit ett väldigt svårt år att kommunicera det här, att ja, den har ökat 0,5%, men vi vet ju spreaden i det hela.
Har du någon kommentar till liksom, just de här siffrorna? Liksom? Ja, men exakt. Den stora kommentaren är ju framförallt att det har ju gått ganska bra för detaljhandeln som helhet. Men vi ser ju så tydligt i de här nya siffrorna som släpps idag att det är ju framförallt den fysiska sällanköpsvaruhandeln som har tagit den stora smällen. Samtidigt så har vi ju en så otroligt splittrad bild där vissa sällanköpsvarubranscher har gått som tåget och andra har aldrig någonsin gått så illa som 2020. Och så summerar ju det på någonting som blir en negativ utveckling för den fysiska handeln, minus 0,9%. Så det är ju det här som jag tycker är det tydligaste att också poängtera. Att vi har ju haft så otroligt stora förändringar i flöden mellan branscher, mellan platser och så vidare. Och det har vi ju inte riktigt sett tidigare, så här stora förändringar. Nej, precis. Och det vi ser här som du precis är inne på är att den fysiska sällanköpsvaruhandeln tappar ju 0,9%. Och dagligvaruhandeln är ju den som har egentligen räddat 2020 med plus. Men då ska man ju ändå veta det. Och det är liksom, det här är ju alltså löpande priser vi mäter detta. Det är ju väldigt mycket inflation i dagligvaruhandelns utveckling. Så att det har ju såklart varit ett väldigt tufft år för den fysiska handeln givetvis. Va? Att vi har inflation med de här siffrorna också. Ja, men verkligen. Så man har ju definitivt tappat marknadsandelar mot e-handeln. Ja. Man har också tappat 3 miljarder löpande priser då för sällanköpsvaruhandeln. Precis. Så det är ju ganska stora siffror vi pratar om. Ja, och om vi tittar på den här bilden som där vi tittar på de kommunerna som har haft det, ska vi säga, extra jobbigt, så har vi ju pratat med Kent här i Strömstad och vi ser ju väldigt en tydlig trend här att det är ju kommunerna som hänger längs gränsen upp, framförallt i Norge. Och vi gjorde en rapport tidigare som visade att vi har ju alltså 28 miljarder norsk konsumtion i Sverige. Det är bara på detaljhandeln. Och man ser ju här vad de här har tappat enormt mycket. Och jag såg verkligen när man tittar och intervjuar Kent här att man blir nästan tagen när man hör detta. Och det här, alltså Strömstad är ju en kommun som inte har haft något som helst problem med, liksom, har ju varit ett tåg, alltså verkligen, folk har det gott ställt i Strömstad helt enkelt. Mm. Och nu har situationen blivit en radikalt annorlunda. Och det gäller ju många orter här upp igenom. Mm. Och där kan man ju också se liksom pandemieffekter och också de, så att säga, åtgärder som har sett in, hur det också har påverkat ända ner på privatpersonnivå. Man förlorar jobbet och så vidare. Så här ser vi ju att, ja, men på ett sätt kan man ju säga att pandemin kom väl lägligt 2020. Man kunde handla mat på nätet och beställa hem apoteksvaror. Men vi ser ju samtidigt att det är många som har lidit väldigt mycket av det här och även av pandemibekämpningsåtgärderna. Ja, precis. Men det jag tycker också är väldigt tydligt med den här bilden, det är att man ser väldigt tydligt att just de här stängda gränserna och det här minskande resandet är en väldigt viktig variabel som har påverkat på kommunnivå hur utvecklingen har varit. Och det är en sån aspekt som vi kommer försöka löpande följa och se hur kommer det där att utvecklas i det nya normala. Och när vi nu hamnar där. Precis. För det vi också ser de kommuner som har haft det lite slitsamt, det är ju att vi har till exempel Falkenberg som har GKs, har haft ett jobbigt år såklart. Vi vet väl att, jag tror att för sällanköpsvaruhandeln så är väl nästan GKs 2/3 av hela Falkenbergs kommuns sällanköpsvaruhandel. Så att om det varuhuset hackar så får Falkenberg ett problem. Och det har vi ju sett givetvis under 2020. Likadant ser vi Sigtuna har haft ett problem med Arlanda och så vidare. Så det är liksom, det är väldigt besöksflödesknutna destinationer som har haft det väldigt jobbigt. Återigen, här, den här bilden visar vi inte förut, men vi kan bara visa den lite hastigt här. Det här befäster egentligen det vi sa, att de kommunerna som har, eller regionerna rättare sagt, som har haft det riktigt jobbigt län. De länen som har haft det jobbigt är ju faktiskt nästan samtliga knutna till besöksnäring och gränshandel. Det är ju Värmlands, det är ju Jämtland, Västra Götaland, Halland och i första hand som har haft det, och Norrbottens län också, som har haft lite utmaningar. Och det är väl knutet framförallt till just till gränshandeln då. Sen kan man ju också kommentera att de som har haft positiv utveckling, de har ju snarare
snarast kanske varit lite dopade i dagligvaruhandeln, att restaurangerna har varit stängda och så vidare, och att man här då handlat mer av den anledningen. Så det är ju också väldigt tydligt just att det har varit en liten dämpare. Fallet hade kunnat vara större. Precis, jag vet inte om vi fick med den bilden, men om man tittar på de kommunerna, vi kan ta den, vi hade en bild förut med, som visar de här kommunerna som har haft en väldigt stark utveckling. Å andra sidan, där såg vi att Kungsbacka var ju den kommunen som hade haft starkast. Och förra året när vi satt i den här studion hade vi med Jessica Blume som pratade om Kungsbacka, och hon nämnde redan då att de hade haft en ganska bra år. Och det ser vi ju verkligen resultatet av, att det är en kommun som har haft en väldigt stark period under 2020, och väldigt mycket, ska vi säga, förortskommuner runt storstäderna. De har ju varit något av vad ska vi kalla det, jag vill inte säga vinnare, utan jag vill säga haft stark utveckling under 2020. Vad tycker vi om det? Eller vad tror vi om det? Liksom? Varför är det så? Ja, nej, men, och det var ju väldigt tydligt också som Agneta från Huddinge kommun beskrev just att hur själva butiksutbudet ser ut på kommunen. Men jag skulle vilja tillägga en faktor till som förmodligen har varit en väldigt viktig faktor för utvecklingen. Och det är också biltillgängligheten till de här kommunerna. Och det har ju ändå varit så att kollektivtrafiken har varit belagd med restriktioner en större del av året. Vilket ju har kanske då drabbat såna här pendlingskommuner där man vanligtvis använder kollektiva färdmedel för att ta sig in till sina arbetsplatser. Och att man då istället har kanske då valt bilen om man handlat. Alternativt att man liksom går och handlar i sitt närområde eller cyklar. Så att jag skulle säga att biltillgängligheten har varit en viktig framgångsfaktor för de här pendlingskommunerna. Mm. Och jag funderar på faktiskt två saker till. Det ena är ju att, det vi också pratat om på senare, allting vi har stått på under de senaste åren, det är att kranskommunerna eller förortskommunerna har ju faktiskt skaffat sig en ganska stark egen detaljhandel under de senaste åren. Man har byggt ut handeln i Kungsbacka väldigt mycket. De har väldigt starka center. De har ju, dels har de Hede Outlet som har gått väldigt bra, vad jag har förstått. De har andra externa handelsområden också som har också gått ganska starkt. De har både handelsplatser och köpcentren, Kungsmässan och så vidare. Och det gäller ju alla de här förortskommunerna, att man har byggt upp. Kungälv har byggt ett köpcentrum, och väldigt många av de här Stockholmsorterna har byggt upp en egen handelsstruktur. Vilket gjort att det möjliggör faktiskt för konsumenterna att kunna just handla lokalt. Så det är ju en grundförutsättning att det finns handel på plats. Och där har ju väldigt många av er som jobbar där ute med som developers och fastighetsutvecklare gjort ett väldigt bra jobb och byggt upp en handelsstruktur som vi kan faktiskt handla hemma. Precis, och det här är också en ny verklighet för centralorternas kommuner, alltså Stockholms kommun, Göteborgs kommun, Malmö kommun, alltså den innersta destinationen. Att här har man ju på ett sätt tappat lite den marknadspositionen som de här kommunerna tidigare haft. För man i högre grad handlar liksom i kranskommuner. Och det här har ju också gjort dem mer sårbara under pandemin. Och det här tror jag man också kanske kan fundera lite grann över om man är en sån här centralortskommun. Vill man liksom släppa ut all storskalig livsmedelshandel till andra kommuner, eller tycker man att det är en bra service att erbjuda sina egna kommuninvånare? Men det kräver ju också, kanske kan vara lite svårare att få till en väldigt tät bebyggelse. Men det är också en sån strategisk fråga som jag tycker man skulle kunna fundera på politisk nivå. Alltså vill man tillhandahålla den typen av utbud till sina kommuninvånare, och hur tänker man sig det också i ett framtida hållbart samhälle kring att försörja sina kommuninvånare med ett relevant utbud. Precis. Den andra saken som jag har också samma reflektion över varför man har haft stark utveckling, är att det är, alla de här kommunerna som har varit starka är också bygga bokommuner. Alltså man har byggt väldigt mycket nya lägenheter och bostäder. Det är tillväxtkommuner, lite gasellkommuner generellt sett, som har fått ny befolkning och många har satt bo. Vilket har bosatt då såklart hem- och fritidshandeln också. Så att det finns sådana aspekter att ta hänsyn till också. Om vi tittar på bilden med de här branscherna. Det här som jag sa, det här har ju varit ett hopplöst år för oss analytiker. Det är ju liksom lite
vårt lilla problem är att kunna vara tydliga i den här djungeln att kunna navigera när vi säger att hur utvecklingen, och den är plus 0,5. Men den är ju inte särskilt tydligt att säga plus 0,5 när vi har en sån volatilitet eller sån spread på detaljhandeln. Alltså allt från utveckling på 37% ner till minus 27%. Och då ska ni ändå veta, när ni ser de här siffrorna, de här siffrorna som ni ser här är ju inklusive e-handel. Så för den fysiska handeln har det ju varit tuffare. Tillväxten har inte varit lika stark på plussidan och tapperna har sannolikt varit högre. Eller vi vet att de har varit högre på minussidan. Så att man har haft en väldigt, ska vi säga, stor spridning på den här skalan då. Emily pratade lite grann om de här kommuntyperna som har haft, om man ska titta på det här sortimentet. Mm. Kan vi göra någon fundering runt om vilka kommuntyper som har haft det lite slitsätt i det här, de här tapperna? Vad tänker du om det? Nej, men verkligen. Och jag tror att det är ju en, framförallt det här som jag var inne på, liksom biltillgänglighet. Att det har man ju uppfattat som ett säkrare transportsätt än att åka kollektiva färdmedel om man har kunnat välja. Och det har ju gjort att ju större stad desto hårdare drabbad är du. För du är ju då vanligtvis mer beroende av det kollektiva transportmedlet. Så där ser vi ju just det, liksom att Stockholm är ju mycket hårdare drabbat även än Göteborg, som också förvisso är väldigt hårt drabbad, men också jämförelse med Malmö. Så det här tycker jag också är väldigt anmärkningsvärt att förstå, att nu har vi målat upp Strömstad ändå som liksom har tagit en stor del av pandemismällen. Men det är ju faktiskt så att även Stockholms kommun och Göteborgs kommun har tagit ganska stora smällar de också. Absolut, och det framgår kanske inte riktigt i våra procentsatser. Det är åter en grej som man måste vara tydlig med, att det är ju Stockholm, och skulle vi bredda perspektivet till besöksnäringen och restaurangsektorn, så är det ju, om man ska säga, de som har tagit den stora smällen för pandemin, det är ju gränshandeln Strömstad och Stockholm. De två S-erna som har verkligen haft, och det är ju kommunen vi normalt sett står här varje år i handeln i Sverige och säger att Stockholm och Strömstad, det är där det sker liksom. Men nu är det liksom inte det. Nej, men verkligen, det tror jag man också får komma ihåg där, att de här pendlingskommunerna som kanske har ganska långa avstånd in till centralorten, men som Nynäshamn till exempel, som låg ganska bra till i kartläggningen, liksom en timmas res med pendeltåg, det är ju ganska lång tid om jag kan jobba hemifrån och handla lite mer lokalt, eller om jag kan nyttja mitt fritidshus i den kommunen i högre grad. Så att där ser vi också liksom att sådana kommuner har ju kommit väldigt lindrigt undan och snarare kanske då gynnats av pandemin. Precis, precis. Vi ska titta lite på en bild här som ska symbolisera lite grann framtiden då. Vad tror vi om den, Monica? Vad tror vi om vi ska prata 3 minuter till, så ska vi ta in lite frågor här. Vad tror vi om framtidsspaningen? Innan du börjar med den så kan jag också lägga till. Det finns ju lite sådana här saker vi har sett här nu. Problem med varuförsörjning som har kommit upp i dagarna och sådana här saker som vi ser just nu. Vad tror du om 2020, eller de närmsta 2-3 åren framöver? Vad tror du? Mm. Nej, men jag tycker också att de här pilarna symboliserar ändå lite, alltså det är nästan någon slags scenarioanalysläge, för att det finns ett antal faktorer som fortfarande är rätt så rörliga som inte vi vet. Liksom. Jag skulle säga kanske 5 faktorer som jag är mest nyfiken på att hålla koll på. Och de bottnar sig egentligen i hur det nya normala rörelsemönstret kommer att se ut. För det är det som har hänt under pandemin, att våra rörelsemönster har förändrats. Det är liksom den stora anledningen till stora skillnader mellan kommuner, län och regioner. Och den ena handlar ju lite grann om hur vi kommer att jobba i framtiden. Hur framtidens kontor kommer att se ut. Kommer vi fortsätta distansarbeta? I vilken utsträckning? Men även urbaniseringen. Om jag kan jobba 5 dagar i veckan på distans, ja, då kan jag ju flytta till någon stad i Mälardalsregionen och liksom få ett lyxigt hus för en mindre peng än vad jag kan få i utkanten av Stockholm till exempel.
Så att, vad händer med det? Så det är det vi får följa nu löpande och se hur omfattande det blir med att övergå till helt distansarbete eller någon slags mellanting. Sen kan vi också konstatera att vi är inte riktigt redo att bara liksom samlas och träffas och trängas och åka kollektivtrafik, utan vi har ju liksom någon slags här trängselskräck kanske ändå kvar. Så när är det dags för oss att börja handhälsa igen? Så att jag tror att det kommer ta ett tag innan liksom det här ryggmärgsreflexen vi har övat in, innan den liksom har försvunnit. Och kommer vi återgå till kramar eller handhälsningar? Och vem kommer vi göra det med? Sen så tror jag också lite grann att nu har det varit också så tydliga uppmaningar att man ska handla ensam. Att shopping inte får vara kul. Att man får liksom inte ha det som en trevlig utflykt, utan man ska bara handla om det är liksom absolut nödvändigt. Så att det är också en sån här... Jag hade i helgen då mina barn med mig in i en butik och hade lite så här... handla ensam ångest, för jag gjorde ju inte det. Jag hade ju med mig mina barn. Så det här undrar jag också lite grann hur det här beteendet kommer att se ut och hur detaljhandelsföretagen gör för att välkomna mer liksom social shopping. Men sen har vi det här med stängda gränser och minskande resandet. Vart tar det där vägen? Och det påverkar ju också vad som händer med vår hemmafixarbudget. För vi har ju flyttat semesterkassan till Hemmafix som har boostats bygg- och möbelhandeln. Just det. Bra. Jag skulle egentligen bara visa en kort bild som beskriver hur vi sett under 2021. Vi ser faktiskt att det här året som vi befinner oss i har ganska stark utveckling faktiskt. Och vi ser enskilda branscher som går ganska starkt. Detta är taget från våra index på HVI. Där vi ser på stilindex som har haft en viss mån av återhämtning. Vi ser att dagligvaruindex går fortfarande ganska hyggligt bra i alla fall. Och byggmaterialindex går starkt framåt. Så att vi har en ganska bra skjuts under 2021. Så det ser väldigt starkt ut under detta året. Jag ska runda av detta här med ett par frågor. Jag ser att lite grann de här frågorna vi fått här har vi lite grann besvarat. Men vi kan ta en här. Påverkas kommungrupperna olika av den kraftiga e-handelns utveckling? Vad säger vi om det, Monica? Ja, det är ju en bra fråga. Vi har väl egentligen inte några jättetydliga siffror på det att släppa, om inte Emla något att komplettera med. Men jag skulle nog säga att det är väl också en, gissar jag, men jag får spekulera lite, också kanske en beroende på vad man har för lokalt handelsutbud och hur lättillgängligt och tryggt och säkert det har uppfattats att besöka det. Så att jag gissar att har man ett lite mindre handelsutbud på sin ort, då kanske man har undvikit att åka till grannstaden och handla i någon utsträckning till exempel. Och kanske man har beställt hem på nätet istället. Och så kan jag säga tillägga också som komplettera att vissa kommuner har ju inte till exempel att vissa kommuner har ju inte hemleveransmöjligheterna med mat till exempel. Det har man i Stockholm såklart, men det har man inte på de mindre marknaderna. Har man inte de tjänsterna som e-handeln oftast kan ge. Så att vi är fortfarande lite grann early days när det gäller e-handelns, ska vi säga, frammarsch på det. Vilka branscher i de här handeln vinner på ökad semester respektive ökad utländsk turism? Ja, hemester, vad ska vi säga om det? Det har väl varit framförallt restaurangbranschen har haft en väldigt stark utveckling runt omkring det hela och dagligvaruhandeln, eller har vi något att komplettera om det? Ja, nej men där och sen kan man väl också konstatera att det är ju de här hemmafixarbranscherna. Man kan ju skilja hemester att stanna hemma, då kanske man köper en pool eller uppgraderar båten eller någonting sånt. Så att det är väl kanske de lågt hängande frukterna. Ja. Tack så mycket, Monica. Det här var vår lilla spaningsstudio på den här timman. Jag ska lämna över till Ylva som ska avsluta den här timman. Och jag får tacka för ert intresse, så ses vi, om inte innan. Handeln i Sverige nästa år ska vi också såklart göra. Men vi hoppas att ses innan. Och Ylva, du får avsluta det här. Tack Monica och tack Per för presentationen av det här tiden som har varit i mångt och mycket stökig, men inte helt utan glädjeämnen ändå.
Och allt i sifferväg som vi har fått oss till livs nu, det finns alltså att hämta på handelsfakta.se. Man kommer att kunna se den här sändningen i efterhand om någon dag på Handelsrådets YouTube-kanal. Och den som vill hålla sig uppdaterad kring kommande statistiksläpp kan ju med fördel teckna sig för det nyhetsbrev som är kopplat till handelsfakta.se. Om man går in på den sajten så finns det en liten ruta där man kan skriva in sin e-postadress. Och den som vill vara med på fler sådana här övningar med Handelsrådet kan titta in på vår hemsida handelsrådet.se och titta på kalendariet. Det kommer att hända mycket saker i höst. Vi syns då.